men ni kan inte göra en snygg film istället, eller en rolig film eller någonting. Varför ska ni sätta mig framför en flaggstång? Men Toni, om vi gör en rolig film. Ja. Ja, folk tror inte på reklamfilmer längre. De tror på att du står där och är som dig själv. Jo, men då får ni ge mig ett manus där jag kan säga någonting bra. Men du vill ju ha någon som spelar, eller vill du vara ärligt och rakt och säga vad du tycker? Jo, men det kan jag vara. Jag kan vara ärlig och rak. Och det här tror inte jag på.